Hej och välkomna till Häng med Umicum. Jag heter Jörgen. Och jag heter Madeleine. Och jag heter Lotta. Så ska ni få hänga med in på kontoret. Välkomna. Och här inne har vi Unik, här sitter Madde. Hallå. Hallå. Och du, Jörgen, också här? Ja, längre in här sitter jag. Och jag med. Ja, och idén och syftet med Häng med Unikum, det är helt enkelt att vi gillar att snacka skolutveckling. Och det vill vi gärna göra tillsammans med er. Och sen tänkte vi passa på att visa lite nytta. Hur man kan dra störst nytta av Unikums verktyg för skolans processer och förskolan såklart. Och det sista är att få avslöja lite vad vi håller på med just nu. Och kanske underlätta att få lite respons på det vi håller på att bygga just nu. Så tänk. Okej, men nu vet vi lite om syftet med den här lilla videodagen. Men vad har ni fokus på just nu, Jörgen och Madde? Ja, Madde, vad sysslar du med om dagarna? Ja, just nu håller vi på att göra det väldigt enkelt och smidigt för förskolans pedagoger att få fortbildning och utbildning i hur de kan arbeta med Unikum. Och därför så har vi byggt en webbutbildning som alldeles snart kommer släppas. Det finns en trailer ute nu, en liten teaser om vad som komma skall. Så det gör jag. Vad gör du då? Jag håller mycket på med en film som handlar om moderna verktyg och hur vi hjälper eleverna att lyckas inne i Unikum. Och de pedagogiska processer som finns där i. Och vi är snart klara och vi ska bara hålla på och fixa det sista med ljudet. Och sen så kan vi släppa filmen. Så utan att lova någonting för stort så vi hoppas på i slutet på den här veckan så kommer den dyka upp. Ja, men hörni, vad härligt att höra. Ni är ju fantastiska. Det händer massa grejer. Men nästa gång, vad tänker vi att vi ska foka på då när vi kör Häng med Unikum? Ja, nästa gång tänker vi att vi ska titta vidare på hur man enkelt och smidigt ska kunna söka i Unikum efter material man skapat. Och vi kallar det för sökfunktion och det kommer vi kika lite på nästa gång. Mm. Det vill man inte missa. Nej. På återseende, hej då från hela Unikum! Hej då! Hej då.